Då så, Daniel Roth, då väntar Luleå för Rögle. Hur tror du det slutar inne på Lindab? Det blir nog tätt och lite målsnålt. Jag skulle kunna tänka mig att Rögle vinner. De har 2-0 match för Luleå. Luleå verkar passa dem ganska bra. Dessutom saknar Luleå ett par viktiga pjäser som är lite tunna just nu. Ja, bland annat en av bröderna Everett kan saknas. Mm. Vad innebär det för Luleås spel? För Luleås del är det ju fel Everett som är borta, skulle jag säga. De har skadat lite omgångar i fjol och Cam klarade sig rätt så hyggligt utan Chris. Men Chris hade rätt stora problem när inte Cam var med. Och nu är Cam borta, så att jag tror kanske inte att han spelar någon huvudroll. En tung förlust för dem. Vad är det Rögle måste se upp med? Ja, det är väl som, ska bli intressant att se hur Luleå spelar, hur de kommer spela. För man kan spela 3-0 här hemma, det kändes som otroligt tandlösa Luleå. Jag tror de kommer nog att bjuda lite bättre motstånd, men de får väl se upp för kontringar som alltid som hemma. Vad blir det då? Jag tror Rögle vinner med 3-2. Jag så, får tacka.